Det är dags att sammanfatta årets tredje kvartal. Vad har varit de viktigaste händelserna för Storytel? Ja, det har varit ett spännande kvartal. Det är ju ett sommarkvartal och det är alltid våra favoriter här på Storytel när så många som möjligt ska börja lyssna på ljudböcker på semester och sådär. Så att vi har sett en fantastisk tillväxt. Det har vuxit med 80 000 abonnenter totalt sett och brett på flera marknader. Så det är riktigt roligt. Er målsättning är ju att bli marknadsledare i de länder där Storytel arbetar. Vad krävs det för att nå det målet? Det krävs ju några olika saker för att bli marknadsledare och där vi egentligen börjar alltid med marknaden, det är att titta om det finns tillräckligt bra innehåll för att kunderna ska kunna lyssna på tjänsten och tycka att den är bra. Så det är alltid där vi börjar och antingen så finns det redan på marknaden eller så får vi gå in och börja bygga upp den katalogen och se till att det blir ett bra innehåll. Så det är där vi börjar och sen när vi ser att vi har en bra tjänst med tillräckligt bra innehåll, då sätter vi igång med vår marknadsföring. Och sen så tar vi det därifrån och ökar investeringarna allt eftersom. Storytel har ju vuxit kraftigt sedan starten och vill fortsätta växa. Vad ställer det för krav när det gäller till exempel personalförsörjning och finansiering? Ja, när det gäller personalbiten så har vi som uttalad strategi på Storytel att vi vill bli lokal marknadsledare och det innebär att vi, när vi bygger upp ett nytt land så behöver vi anställa ett starkt lokalt team. Det består normalt sett av en handfull personer. Vi har en landschef som ska driva marknaden, vi har någon på marknadsföring, någon som jobbar med innehållet i tjänsten och sen några personer som skapar vårt egna innehåll. Sen så har vi nu sedan egentligen början på sommaren börjat rekrytera väldigt mycket till vårt huvudkontor här i Stockholm och i Köpenhamn för att supportera då liksom alla de här nya marknaderna som vi går in i. Så att vi anställer till globala funktioner, det är marknadsföring, det är teknikutveckling, innehåll men också mer supportfunktioner som HR och ekonomi bland annat. Sen så finansiering i stort så nu har vi nyligen tagit in 200 miljoner kronor här i en emission som vi gjorde i september så att vi har en fylld kassa här att investera i både i innehåll och i marknadsföring framförallt. Avslutningsvis, vad tror ni om utvecklingen under fjärde kvartalet? Ja, vi har ju redan kommit in halvvägs i fjärde kvartalet så vi kan ju börja gissa redan nu hur det går. Vi ger även en prognos i den här rapporten. Så att vi ser en ganska bra tillväxt på ungefär 6% på intäktssidan och abonnentsidan i fjärde kvartalet. Sen har vi även på förlagssidan det mest spännande kvartalet under året är ju alltid fjärde kvartalet när julhandeln drar igång. Så att där ser vi med tillförsikt fram emot att folk ska bege sig till bokhandlarna och börja klicka hem en massa böcker som de ska ge bort i julklapp. Så det blir spännande. Vilken titel tror ni kommer att bli årets bok i julhandeln? Alltså jag kommer ihåg att 2006 var ju ljudboken årets julklapp, men det var ju 11 år sedan. Så jag kan inte säga det igen, men jag tror det är en väldigt stark trend mot digitala böcker nu. Men tittar man på titlarna som finns i julhandeln så får vi hoppas på att vår egen David Lagercrantz, Mannen som sökte sin skugga, ska stå sig starkt och bli populär under granen. Vi har också några frågor från Derek Laliberté som är analytiker på ABG Sundal Collier. Hej Jonas, Sofie och Erik. Min första fråga rör abonnenttillväxten som ju var väldigt stark i Q3 både i Sverige och i utlandet. Så nu undrar jag lite, är ni nöjda med hur det fjärde kvartalet har startat och är det några särskilda geografier eller marknader som utmärker sig? Ja, det stämmer. Tredje kvartalet var ju väldigt starkt. Vi växte med 80 000 abonnenter och jämfört med 50 000 tillväxt i Q3 i fjol då. Så att det var ju väldigt starkt. Och det gör ju också att vi har väldigt stor andel unga kunder i tjänsten. Och när man precis har kommit in i tjänsten så finns det en tendens till att en del hoppar av direkt. Så där har vi ju alltid en utmaning i kvartal 4 att fortsätta växa. Men tittar man på hur det ser ut så här långt efter sex veckor så ser det ut som att vi kommer ha en ganska hygglig tillväxt i kvartal 4 också på ungefär 30 000 abonnenter. Och det är det vi ger som prognos i rapporten. Så reste ni ju cirka 200 miljoner kronor i nytt kapital i en riktad nyemission. Har ju delvis spenderat lite av det på förvärv i Bulgarien, på Island och i Turkiet. Hur tror ni att, som ni ser idag, att resterande kapital kommer att spenderas? Är det främst på nya inspelningar och marknadsföring? Eller hur ser pipelinen för förvärv ut?
Ja, men det stämmer. Vi tog in 200 miljoner kronor här där många, både svenska och internationella institutioner gick in och investerade i Storytel. Och som jag nämnde lite tidigare också så kommer vi investera och rekrytera väldigt mycket personal här under kommande året och har redan påbörjat det arbetet. Vi kommer också lägga väldigt mycket pengar på innehållsproduktion. Och där har vi ju i takt med att vi lägger till fler länder och normalt sett påbörjar investeringen i ljudboksproduktion redan 6-12 månader innan vi lanserar vår tjänst så kommer den ökningen accelerera här ganska kraftigt under nästa år. Och vi räknar med att vi kommer ge ut över 5 000 ljudböcker nästa år, vilket är mer än en fördubbling mot 2017. Och vi räknar också med att vi kommer investera närmare 200 miljoner kronor i ljudboksproduktioner. Så det är ganska väsentliga summor där. Sen har vi marknadsföringen också och där drar vi inte igång riktigt lika tidigt. Vanligtvis så lanserar vi en marknad och liksom gör en soft launch och känner av marknaden. Vi ser till så att våra KPI:er ser rätt ut, att konverteringsgraden ser bra ut, churnen är på en relativt låg nivå och vi har en liksom normal eller bra CPA-nivå. Så att där har vi ju börjat nu så sakta investera i Ryssland och Spanien som är våra senaste lanserade marknader och den investeringen kommer öka under nästa år och vi kommer också addera länder till våra 8 befintliga länder som finns idag då. Sen så kan det såklart också bli en del mindre förvärv men huvuddelen av de här pengarna kommer att användas till innehåll och marknadsföring. Under andra kvartalet så lanserade ni ju er streamingtjänst i Ryssland och ni har nu även i oktober lanserat i Spanien. Hur har initiala mottagandet varit på de här marknaderna och har ni gjort några betydande marknadsinvesteringar än? Ja, det är lite tidigt att prata om hur det har gått eftersom, precis som du säger, vi har ju inte kört igång marknadsinvesteringarna på allvar riktigt utan börjat känna av liksom hur det ser ut med online-marknadsföring, hur kunderna konverterar på hemsidan och så. Där är det så att i Ryssland så är ju kreditkortsanvändningen lite lägre än vad den är på många av våra andra marknader. Så där håller vi på att implementera ett annat betalsätt som kommer att kunna göra mycket bättre konvertering. Och i takt med det så kommer vi nu här snart att också dra igång med ordentlig marknadsföring där. Och i Spanien så har vi en väldigt bra början, vi har ett bra innehåll, ett fantastiskt starkt team. Och har så smått börjat förbereda också för att ganska snart dra igång med marknadsinvesteringar. Så att 2018 kommer du kunna se att det börjar ta fart där hoppas vi under kvartal 2 i alla fall och sen till sommaren. I september så släppte Norstedts förlag den 5:e romanen i Millennium-serien. I vilken utsträckning har den här stortiteln påverkat intäkter och resultat i det 3:e kvartalet och vad räknar ni med för effekter under Q4? Ja, men kollar vi på egentligen både intäkter och resultat på hela förlagssidan då, print publishing som vi benämner det, så ser det relativt stabilt ut om du jämför med samma period föregående år. Och då hade vi en väldigt stark försäljning av Elena Ferrantes serie Neapelkvartetten som nu sen de senaste 2 åren, eller på 2 år, har sålt över 700 000 exemplar bara i Sverige. Det här kvartalet som du säger så har vi släppt Millennium 5 som såklart är en väldigt stor bok internationellt också. På 5 veckor tror jag det var så sålde den över 1 miljon exemplar världen över. Och den försäljningen som Jonas sa ser vi med tillförsikt fram emot här i julhandeln och ser hur den kommer leverera och det ser bra ut. Ja, men det ser ju riktigt bra ut för förlagssidan och vi har nu egentligen alla våra förlagsdelar. Massolit som vi förvärvade för 2 år sedan var kraftigt olönsamt då, ger nu en väldigt, väldigt bra vinst. Vi har Norstedts som också tillsammans med Rabén och Sjögren, barn- och ungdomsutgivningen, nu går bra så att vi har flera olika imprints som ger resultat som är positivt redan under årets första 3 kvartal, vilket är otroligt glädjande. Och sen har vi då People's Press, vårt danska förlag som vi förvärvade i vintras här, som också ser väldigt bra ut och har varit duktiga på att skruva upp sin ljudboksproduktion och få fart på digitala intäkterna. Har även lanserat Camilla Läckbergs Häxan på danska som har gått otroligt bra också. Så att det ser bra ut på alla fronter där. Under kvartalet så annonserade jag ett väldigt spännande förvärv i Turkiet. Kan du berätta lite om hur den här ljudboksmarknaden
ser ut och lite hur långt bolaget har kommit i termer av abonnenter och antalet titlar i deras katalog. Ja, men precis. Vi hade ju internt så kallar vi för trippeldealen här, där vi förvärvade ett mindre ljudboksförlag både i Turkiet, Bulgarien och på Island. Och det är ett ganska vanligt sätt för oss att gå in på en ny marknad eller i ett nytt land, för att då finns det en ljudbokskatalog att bygga vidare på. Och just i Seslen Kitab, då, Turkiets fall, så finns det en ljudbokskatalog där på ungefär 200-250 titlar att bygga vidare på. Och Seslen Kitab har också en egen ljudboksapp, men den affärsmodellen är helt annorlunda mot Storytel. Så att, planen är att fortsätta investera i innehåll där och under nästa år lansera tjänsten och ha en medlemsbas då som vi kan adressera. Och vi tror väl att Turkiet, liksom en adresserbar marknad där, kan vara någonstans runt 20 miljoner invånare och att på sikt att kunna nå uppnå ett nytt Sverige eller ett nytt Danmark och fortsätta med vår strategi att gå in på lite mindre outvecklade ljudboksmarknader, bygga upp dem från grunden och efter 5 år eller några år kunna nå en bra lönsamhet. Och Turkiet är inget undantag i det fallet, utan det är en ganska outvecklad marknad men med stor potential. Vi ser att Spotify och Netflix och den typen av tjänster går väldigt bra i Turkiet, så det är en väldigt spännande marknad. Det är ett väldigt starkt team kan man säga just i Turkiet, en väldigt duktig landschef och ett antal personer där också som kommer kunna vara med och driva upp tjänsten. Så att det känns oerhört spännande. Det är ju väldigt, väldigt viktigt med ett bra team och en bra lokal ledare.